is. I've been looking for labels, I ain't looking for love. I shop for purses while love walks out the door. Don't cry, buy your bag and get over it. And I'm not concerned with all them politics. It's a lot of men, I know I could find another. All I know is that I'm always happy when I walk out the store. So hard to take. And Prada dresses never broke my heart before. And balling something that I'm bitter with. I'ma do the damn thing, watch me do the damn thing. I know that my credit card will help me put out the flames. Like, I feel like supercalifragilisticexpialidocious, nothing to be playing with. I love him, hate him, kiss him, diss him, try to work him out. Miss Faroe Islands är Miss Klagsvik! Stora, fyrsta vinnaren Miss Faroe Islands till oss. Miss Sandoy! Benita Winther Jensen, jag samte to erst valt att vara Miss Följer 2016. Första ödlån till Lokovi tog. Jo, tack för det. Hur känns det att få att han höjer när vi har valt Miss Följer och domarna och allt det? Så jag är en ödlån chockerad. Alltså jag skiljer det inte än till jag var sådana här verkar jenter och liksom det enda som jag huxade alltid där bara, hon ska liksom ja, det var öliga underligt, men ja, det var fantastiskt att jag är glad för idag och jag hoppas att jag lyckas jättenär. För nästa år det här förtjänar väl jag vinna nästan. Hur var det att jag hade knötlån som stod av paddeln och kväll? Jag samlade framför ödlån. De nek och askar någon till tilltäckning och hur kände du själv att jag tilltäckning ett nästa i kväll? Alltså jag hade ett nästa ordentligt väl. Alltså vi tyckte bara så fantastiskt publikum och alltså man följde så välkomna på publikum någon. Men det var nästan öllig stressande. Vi hade alla här i öllen, inte nerver och ryste. Men vi var alla här samman om det och vi hjälpte kvinnor och ja, det var absolut det som öllen är att vi alla var här för kvinnorna.
Och processen till att bli av med Sverige är för att man meldar sig till och till att man blir valt. Hur ser det när man fram till att bli valt till med Sverige eller hur ser den processen vara? Alltså för mig, alltså jag sökte in, jag blev spurt av Tori Ellenkaberg dotter. Och ja, och så började jag att så var det bara träning, man tränar ju och men också sånt så var man nervös och jag så liksom spaltade jag inte eller så så här men bara att alltså så jag vet man kom här till som är nu och typ att det fick neck hej neck och folk som snackar vi med och mer uppmuntrande i år och var jag firar med och ja bara tog jag sin person hon hjälpte mig öl och neck för familjen och är skjättnar som var samma vi och så där ja så bara ja. Kommande år ska alltså till Kina kappast. Har du nekat att vara i Kina för? Nej, det har vi inte. Så ja, det är inte. Jag vet inte, det är nog chockerande att man ska här till, men det är spännande. Det här blir upplevelsefyrse. Det är väl erbjudande att köra där för att kappast här. Vi alla är här i världen. Ja, väldigt erbjudande, men jag har hållit bra och bara röna och bygga mig upp i att ha gått fast runt om mig och bara också positivt och ja. Att inte Benita över allt med Sverige kvätt kan man bruka han höjer in till i framtiden helt då. Ja, tänna eller gå spårningar. Alltså för mig är så mycket för något störst. Alltså också nu är med Sverige så nu ska det vara. Nu ska det bli ordentligt släckt här till att jag också börjar. Det blir med Sverige och det så står ära och men det som är bara hoppet här är till att först lyckas som vita teater, öll är vöker och det är öll konceptet med Sverige är till att öll människor är vöker, man kan mata och teater. Jag vill inte säga att jag skulle sitta på mig som andra veckor, jag bara har fest som med och till att vita teater att få en uppfyllning på att här är sina lika vägar. Jag ser inte att det är vöker men för att jag vill bara vita teater att öll andra är lika vöker och vill bara vara en uppfyllning. Vara fyra andra och hjälpa öronen att komma här som jag kom till. Så ja. Benita, jag väntar igen sen när jag har sagt att jag gör sig ett lucka. Ja, tack för det.